Är det bra att trycka så här, menar du? Det ser så jävla sus ut från den här vinkeln alltså. Den här, det kommer på p***na.com. Bosvin, mina damer och herrar, välkomna till en ny YouTube-video. Och vi är tillbaka i Göteborg igen. Och nu så ska vi åka på turné med bolaget. Och du kanske undrar, men vilket bolag då? Inte Systembolaget, utan det bolaget, det andra bolaget. Och vi börjar, vi ska göra 3 gig med grabbarna. Vi ska göra ikväll på Skatås i Göteborg med en skön eftergärda på Push. Sen så ska vi köra i Karlstad nästa vecka. Och sen ska vi avsluta i Stockholm, på Stockholms stadion. För 20 000 pers. Det kommer bli helt jävla enastående. Och vi ska göra en vlogg av de här 3 spelningarna. Så spänn fast er och prenumerera på kanalen. Så åker vi mot, lite mot, vi fram i Göteborg. Hej och hå, rock'n'roll. Alltså jag åkte tåget, jag gick i Falun igår. Jag konstaterade att det tog lika lång tid att åka tåg från Falun till Göteborg som att ta och flyga till Dubai. Det är 2024, what the fuck. Okej, okay, bra, ses snart, hej. Åh, arabic, arabic. Det här, mina damer och herrar, kan du berätta vem du är? Jag är mannen med stora ord, pratar mycket. För allt för skiten därför. Det kan man säga. Jag jobbar som bolagets manager. Idag är jag också transport tillsammans med Abdinur. Abdinur, du måste träffa Abdinur, det är sanningen. Här är vi, Skatås i Göteborg. 6500 individer. Här får du se bolaget. Se för att se lite av mig kanske också. Och våran goda vän DJ Özgur. Vi ska bara spela lite musik. Den hade det gett Office 5. När vi gjorde det här i Örebro, då var det banger. Det ska bli spännande att se vilken rodeo, vilket rodeo gig som är bäst. Utöver stadion, för stadion är dopat. Jag ser att du har läst alla mina sms för. Nu har vi varit på hotellet, jag har duschat. Jag tar en bild med dig, du som aldrig stod till mina. Ni ska somaliska veta vad jag menar. Jag har duschat, fixat och donat. Och nu ska jag snart DJ Özgur kliva på. Och sen är det jag efter. Sen är det Systembolaget. Och sen är det Gada. Ajo. Jag har med mig lite lördagsgodis. Är det någon som vill ha lite lördagsgodis? Hesse har gjort sin grej, han är så jävla rolig, han är så jävla tung. Och nu är det min tur, nu jävlar kör vi. Åh, Göteborg! Göteborg! Jag tror att du är i sin plats. Strömmer är Push, Hafen. Ni som var på Way Out West, ni vet vad som hände på Push. Vi sprängde igen hela skiten. Och då fick jag en flaska Clas Azul. Det är alltså tequila. Jag sjunger också om det i 30 grader. Gå in och lyssna på den ute på Spotify. Tung är du bro. Och ikväll spränger vi Push. Ja. Nu är det mycket här samtidigt. Vi har värmt upp, vi har stretchat. Nu ska bolaget upp. Vi har gjort det första bolaget. Ja, det är fan starkt. Och det är en otrolig lineup. Men på stadion kommer det ännu bättre. Det är väldigt bra publik idag. Göteborg gillar att sjunga, har jag konstaterat. Vi är typ inte ens i Göteborg. Vi har åkt en skogsvägen en halvtimme. Vi är Varberg typ, men det är helt otroligt. Sen är det också efterfest på Push. Då kommer Gurra stå i videobåset som man gjorde i Malmö. Det räcker nu med det där. Vad filmar vi nu? Det är mycket kameror här. Ja, jag vet. Är det här båda dina kameror? Nej. Jag ska filma med mig. Nej, jag håller mig på din sida. Croatia. Jäkligt mysigt. Bra vlogg. Vet du vad jag lärde mig i Kroatien? Att Oliver är jättebra på maffia. Och det är livsfarligt. Är du taggad på gig då? Ja, det ska bli kul. Kevin sa att bad mig fråga. Han bara, Anis, kan du fråga vad fan har en sån här hockeypinne? Hockeypinne? Nej, men jag fick den av Lucas Raymond. Ja, han är hockeyspelare alltså. Lucas Raymond. Jag ser upp den väldigt mycket. Så jag bara, det ska köra den efter halva showen. Fick en sticka. Ska du ha på det? Är det här din gig-outfit? Ja, efter halva. Särskilt. Efter halva. Vad är första halva? Då är det sån, jaha! 70-tal. Nej, det ser inte fint!
It's so far down. Nu ska du få lite backstage information. Medan William har sin DJ-kvart så sitter grabbarna här bak. Nu så är de på LED-skärmen där bak, där framme. Och nu ska de gå ut och sjunga vidare. Och du håller han på att sjunga. Han sjunger om fest och dricker alkohol. Inte bra, inte bra. Jag går i skolan och gör det liksom. Så in i helvete bra. Varenda gång. Men man är fan, man blir så jävla tom alltså efter. Jag vill bara kunna skrika, men det är... Känner du dig tom också efter? Helt stört alltså. Det är så här, när sista smällen går, bam, det är så här, boom. Det är som en knapp som att, det är som att man blir avstängd. Det var jävligt bra tryck alltså. Hur går det? Kan du ta det först med mig? Tja, varmt välkomna ska ni vara just tillbaka det, till... Just det, jag kan nästan. Tja, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på... Nej. Tja, och varmt välkomna ska ni vara tillbaka här på en ny video av... Nej. Tja, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Tja, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda! Tack för din tid. Vad fan är mitt munspel? Tack som fan. Vi hör av oss. Tack för dig. Nu ska vi in på push. Kvällspass. Spela lite musik. Jag och DJ Özgur back to back. Ljus eller mor? Ljus eller mor? Åh, ljus. Och han kommer med mackor också. Vi bad dem för alla. Det är så jävla smaka med folk alltså. Jag står här. Mitt namn är Anders Donnevina. Det här är min kompis DJ Ötzi. Abdi Nour är också här. Vi tänkte festa med er ikväll. Då vill jag ställa händer upp i luften. Först nu kör vi! Och jag vill lägga taken i sälja. Hoppas du förstår. Jag har en kameraman som heter Kevin som står där och Kevin fyller år idag. Han fyller 21 år idag. Och Kevin sa till Alice, jag hoppar en favoritlåt. Kan du snälla spela den? Och Kevin är det för dig. Grattis på födelsedagen. Mamma. Get with the program, come! Det var fint. Vilken stad var det? Det var Istanbul. Istanbul, det är mycket fin stad. Vilken mat är jag? Och det är sujuk eller? Men sujuk, det är stark. Nej, du är arab, hur kan du vara stark? Ja, ja, men bara på morgonen. Ola, vad du bäst. Jag sa du bäst. Kommer från? Jag är kurd. Ja, jag är thailändia. Jag vill bara åka med dig här efter. Du kör oss i Stockholm. Tyvärr. Det är långt. Jag har varit i Malmö kanske. Varför gillar du åka till Malmö? Bra falafel eller? Nej, bra shawarma. Fan, det här är det bästa. Jag önskar dig riktigt trevlig resa. Tusen tack min vän. Jag hoppas allt går bra. Du, ajuna inte. Trevligt wallah, ajuna inte. Jag kanske halva. Jag var bäst. Thank you very much. Thank you very much. Bäst, bäst. Alltså, det här har man ju dig. Gå ner. Så är det här du kan svenska. Ja. Ja, men ni vet thailändien, ni vet komedier. Alla! Jag pratar fem språk i alla fall. Det är väldigt noga. När jag blir stor, jag ska bli som Hammoudi. Vilken jävla kung, näck du är på. Det var kul, det var väldigt kul. En sak jag har att säga när det kommer till rodeo, det är jiha! Nu är det ju rodeo slut när ni ser det här. Och ni som inte köpte biljetter, på min mamma ni skämde ut er, för det är en jävla åktur. Nu ska vi åka vidare. Vi ska till Karlstad. Så när vi ses, då har jag gjort annat i en vecka. Så nu är vi tillbaka för ännu mer jiha ajalla. Rodeo fortsätter, nu är vi i Karlstad med bolaget. Och när jag kollar på dem, det känns som att man tittar på ett gäng, du vet, unga grabbar som är på hockeyläger. Det känns
som att ni är så grabbgäng på hockeyläger. Ja, vi njuter. Bra att du båda. Vi körde boardball. Hej. Mås bra, mås mycket bra. Det är många som är här, de sitter i kö, eller står i kö. De kanske bor här, tältar. Då är det lite tråkigt, lite så här dåligt med mat. Så känner jag att jag behöver plocka upp det där. Så att jag har korv med bröd. Kommer grilla under mitt set. Ja, mina damer och herrar, då var det dags. Rodeo, Karlstad, you better get with the program, cut. Vi ska göra... Vi ska sjunga. Rodeo, Karlstad! Jag tror jag Karlstad står i Nu gör jag reklamfilm. Så här gör vi reklam på Rodeo. Ja, vänta. På Rodeo. Vad är det vi gör så här? Det kommer inte hända någonting. Är det brinner i sprit? Är det räcker med sprit. Ja, just det. Vilken debask är det här? Let's go, boys! Säg var egentligen jag inte står nu. Mina damer och herrar, nu finns det bara en rodeo kvar. One last, kaboom. En sista i allas gött som Stockholm sen kommer glömma. Göteborg var wow, Örebro var banger, Karlstad var årsäfte. Men Stockholm, på Dalmål. Kom ihåg att jag förvarnar er. Om ni inte köpt biljetter, skäm inte ut er. Det kommer alla komma där. Det kommer bara vara du själv. Hemma i soffa. Allt är lite skämt, jag ska. Men, ett sista gig på Stockholms stadion. När Rodeo med Systembolaget kom dit. Vi ses där. Och klipp till nu när Jörgen står och dansar på efterfesten. Han ska också motivera att han får ett hotellrum av dig. Ja, det är så. Jag vill också säga att Gunnar skulle förklara en staty. Han bara, du vet en monterad man. Du är en sån, monterad man. Vad menar du staty? Han bara, ja, exakt. Det var jättebra förklarat ändå. Jag fattar vad du menar. Okej, nu klipp till att han dansar. Spelade Bärum Bitches. Då stod söta och rara gutter i baren här. Det är liksom bara ropade upp dem. Söta och rara gutter, kan ni snälla komma upp i videobasen så vi kan köra den låten live? Historia, mina damer och herrar. Ikväll ska vi skriva historia. Stockholms stadion. Jag kommer gråta. Jag kommer veva. Jag kommer slå sönder folk av mina sikter. Det är, alltså... Jag är så jävla taggad. Det är dags för soundcheck. Det kommer vara över 22 000 människor på detta etablissemang idag. Alltså jag har inga ord. Det jag önskar det fan. För jag tror inte de har utvecklat de orden i liksom det svenska språket. För det jag känner just nu. Det är liksom den här turnén. Alltså om det är någon som kollar på det här som har sett mig live i sommar. Jag vill att ni ska förstå att det här är den absolut bästa sommaren jag haft i mitt liv. Både som artist och som människa och som individ och som Eiri Fik. Jag och Charbel Ajoli. Land och rike runt, använda sikt.
soundcheck är done nu. Nu handlar det om att samla sig själv. Att hitta sig själv. Att liksom hitta lugnet. Bara, du vet så. Get with the program. Ha det lugnt. Andas ut. Självklart. Oh my fucking is nej. Alltså vi har stått här på riktigt 40 minuter. Tack så mycket. Kör då! A few moments later. Men det där, jag har sett det där. Men jag undrar, när du smörjer in den på dina bollar och alkohol faller av. Tänk att det var mer än jag med det. Jag vet inte. Okej, okay. Kan du kolla in i kameran och se? Men alltså, nej, jag säger inte vad man gör. Sån där medel? Den heter vit male intimate gel. Man smörjer in sina kohonus, sina kronjuveler. Sen måste den sitta där i 5 minuter, eller kanske 8. Och sen torkar av. Och sen det finns en liten så här plastgrej som man drar av med. Och då lossnar allt hår. Så du vet, så på en fönsterruta på vintern, du typ så. Men jag stod där, för jag var tvungen att stå där 8 minuter. Och titta på mig själv i spegeln med insmord pungsäck. Men tänker du inte så här, du får bort ditt hår, men sen du är steril resten av livet. Kanske. Men ditt hår växer aldrig tillbaka. Kanske, men just känner nu. Känner du att det var värt det? Men just nu, mina punkhuller ser ut som en pornfilm, det är det jag säger. Men du vet ju inte om det har bieffekter. Det här är ju en FDA-approved. Nej, jag vet. Men jag tänker bara om allting försvinner. Då jag tänker, vad är det i det här medlet som gör att hålet faller av och dör? Det är naturliga ämnen. Exakt, direkt från Tjernobyl. Nej, men så att Berras pung är hårig, min är clean. Men faktiskt. Kanske kan få känna sig. Var positivt överraskad faktiskt, hur bra det funkar. Känns den len eller? Ja, jättetrevlig. Lite skrynklig fortfarande, men det var det. Man kan inte få allt här i livet. Du är stridsklar, kan man säga. Nej, men jag kände ändå, det är ändå lördag liksom. Ja. Om jag ska stå på stadion framför 20 000 pers, då gör jag det med en clean-shavad punk-säck. Faktiskt. Och resten av partiet också, givetvis. Du kommer vara så här, du kommer vara halt mellan dina ben, förstår du? Men det kommer flikta fint. Det är som att mitt underliv andas igen. Mm. Vi är på väg till stadion. Första dagen på resten av våra liv. Kanske också sista dagen på den här sommaren tar slut idag, grabbar. Mm, jag vet. Sekunden. Jag vet. Klockan slår, yani, bakfylla. Det känns som att sommaren har typ så här, den har hållit sig för den här fick, dagen. Ja, den fick en liten förlängning. Ja. Alltså hela veckan har satt det ska regna. Nu är det strålande sol och korta kjol som Markoolio sa en gång i tiden. Men förstår du ändå så här, det känns som att vi kommer åka dit som pojkar och kommer komma tillbaka som män. Det känns som att det är något elektriskt i luften. Det är blandade känslor. Alltså jag är också lite vemodig. Jag är också lite så här fuck. Är det nu man pikar? Pikar? I liksom gigväg. Är det inte bara början på något nytt då? Jo, allting är början på något nytt. Och det som man drömde om igår kanske man inte drömmer om idag. Mycket djupt. Du ska tack. Vad mer? Efterfest, säg att vi kommer. Ja, kolla där. Kevin, jag tänker på en sak. Ja. Kevin har efterfest. Han gitarr har en sträng. Jag vet. Och den börjar spela 0-1-0. Fest. I vanliga fall när man kommer till gig, då är man ganska taggad och så här, väntar på att det ska komma igång. Men nu, det är lite olidlig stämning på något sätt. Mm. Alltså, jag märker på alla här inne. Ja, det är på sin spets. Ja, men det är tillknäppt. Ja. Det är som att vi ska gå ut och spela, eller köra final. Vi ska lägga en straff eller någonting. Det finns risk att vi alla kommer veva med folk. För vi är så övertaggade. Jag håller liksom, jag försöker bara njuta av det som är nu och inte tänka så mycket sen. Jag vet. Och det är så jävla svårt. Men nu tar vi bara in det här. Vi garvar det kul. Sen är det efter då jag är på kaffeopera. Det kanske slinker. Det här är också min sista krök. Nu har jag sagt det här i 14 olika vinklar. I 4K, 8K, 1080. Men en fråga. Gäller vin och öl och sådana saker? Nej. I sober oktober? Ja, du har gjort det strikt. Ja, och då har jag precis också installerat ett jättefint vitrinskåp med 2 vinkylar i belägret. Hur tänkte du där? Men med det sagt, efter då jag är på kaféet, sen ett sista varv på stan, vi ska till Soap, vi ska till Spyan, vi ska till Wall, vi ska se allt. Ja. One last time, som Swedish House Mafia sa en gång i tiden. Och sen 4 på morgonen, tänder vi ljus i kyrkan. Ja, i Björnsträdgården. Ja, i Björnsträdgården. Och sen är det slut. Och sen är det slut. Okej, okay, vi ses på stadion. Ja, ja. Vad gör du för något? Nu skriver jag upp mig på, jag skriver bort alla mina tillgångar. Och nu är jag arbetslös. Nej, jag ska tatuera mig. Jag ska göra Bad Bitch. Nej, jag skojar. Radio eller Bedningssaken FC. Nu ska vi ge presenter till bolaget. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Får man vara med de coola killarna nu? Ja, stora namn. Tack, baby. Under. Tack så mycket, du vill inte sitta på den här. Bror, kan du börja släppa hits igen någonting? Vad så här, vi ska sitta här. Säg en grej som, om du hade pitchat den här. För fan. För fan. Har du varit med så? Jag har runkat våldsamt. Och jag shavar min pung. Har du? Ja, med sån här kräm. Det var bäger. Alltså min punktsex ut som en porrfilm. Det var någon sån vit, inte mitt för män. Det var bäger. Jag vet inte varför jag går och sprider det här ordet. Det här är en visuell representation av mitt liv, okej? Okay? Folk kommer på mig. Fan, jag är trött. Ja, nu, jag är överallt. Inget. Jag måste gå och röka cigaretter. I lugn och ro. Det blir korv med bröd idag. Senap, ketchup. I väringen rostad lök. Men solen skiner. Vi är på Stockholmsstadion. Vem fan bryr sig?
utmanar er Stockholms stadion i dansstopp. Ni kan ju försöka slå mig om ni kan. Tydligen, det går rykten om att här i katakomberna finns det en kiropraktor. Tydligen kan man tatuera sig gratis och man kan gå till kiropraktor. Jag spelar ju som många vet. Jag är för detta professionell fotbollsspelare och jag spelar nu Division 7. Och jag har en baksida som spökar. Du måste ju ta dig alla kläder nu. Nu, jag visste att det var för bra för rasan. Vi avrundar, jag ska bara göra en snabb penisförminskning och sen kommer jag ut alldeles strax. Det kommer liksom inte bara gå över sådär. Du behöver komma och bli behandlad. Kan du säga en bara, jag kom hit för att få en gratis undersökning. Nu jag blev signad på 24 månaders avtal. Han sa precis, du måste komma till min... Vet du vad lösningen är? Jag bara nej, han bara kom till min klinik. 100%. Det är inte som det ser ut. Jag trodde det skulle bli någon skön oljemassage eller så nu. Vi, på gud, vi ska delbetala det. Det är CSN, brorsan. Jag ska koppla in försäkringskassan. Har du sån här orgasmer man kör i håret? Volvo, är det? Åh gud, det blir V75 där. Vad vill du göra med... Alltså, vad vill du? På gud, om jag ska vara ärlig, jag vill spela Real Madrid. Men jag tror att det är för sent. Du har tjock mycket hår, brorsan. Jag vet, men bror, det ser inte som att jag är Kalle Skavier direkt. Är det bra att trycka så här, menar du? Ja, 100%. Det ser så jävla sus ut från här. Enkel alltså. Ja, det ser ut som... Var ska du lägga det här, den här videon? Den här, det kommer på nabb.com. På den här nabb.com. Ja, mina damer och herrar. 23 gig senare ska vi ro den här jävla kiosken i hamn. Bakom den här ledväggen och det här skinket så är det 20 000 människor. Och tillsammans ska vi hoppa. Om ni kollar på det här och var på stadion, kommentera det ner och tryck på like. Vad fan är det som är? Fucking kör vi! Took you so long, where only fools go. I shook the angel and young. Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. Yeah.
trauma. Vem är det kommit till Stockholm från någonstans? Make some noise. Tippar och vi springer alla tal. Vem det här är ifrån Stockholm? Make some fucking noise. Det där var sjukt. Det där var helt, det där var efterblivet. Det var liksom, man stod där och bara, vad fuck är det här för något? Och det då sjöng, det var vissa låtar som jag bara så. Men det var fett. Och nu ska jag dricka sprit. För sista gången, Janne Sommer och Dommer, öl och vin och cider och sprit. Och bara landar här, för fan vilken jävla turné vi har gjort. Ja men alltså, det är bokslut. Nu är det bokslut, nu ska vi skicka fakturor. Abdelur! Fucking bror, det här var dunder, mammas det här var dunder, 10 av 10. Fuck, nu är det bra. Brorsan, vet du hur taggade de är på bolaget? Bror, det där var 10 av 10, han var 10 av 10, fucking bror. Det här är min bror Abdi, han är inte singel. Icke singel. Jag ska göra en liten överraskning för bolaget. För bolaget, innan jag kände dem och innan vi hade samma agent och sånt, så undrade jag dem. Jag bara, fan grabbar, ni är så jävla bra musik. Det här var liksom innan allt. Jag var jävligt tidig med att jobba, för att jag följer Lina Ahlborg och hon delade. Jag bara, fan grabbar är duktiga. Jag gillar det de gör. Sen så skaffade de samma agent som jag har, Henke. Kära till Henke Lindblom, min fucking bror. Och sen fick jag äran åka på turné med dem den här sommaren. Så att de vet inte att jag ska gadda det här. Och jag tänkte att vi ska göra lite surprise för dem. För att det här tar en kvart eller? Typ. Om du gör gärna express. Yes. Och om en kvart, då är det 10 minuter kvar tills de ska på scen. Då ska jag bara, grabbar jag råkar göra en, det händer en grej. Och så bara, lycka till, kör hårt. Det står BR. BR-leksaker. Ja, exakt. Men nu är det en surprise, det är Berus som ska. Det är Berus. De får aldrig byta loggan. Då blir det fan slagsmål. Bolaget, om ni kollar på det här, byter ni loggan på min mamma, det blir vem. Jag ska bära er för evigt. Den verkar sitta fast. Den sitter fast för evigt nu. Yes. Har du sån här klisterlapp som man lägger på? Yes. Nu är det för evigt. Oh! Jävlar, du har den där också. Nej, det var fett, bror! Jävlar! Mina damer, jag står här med Soppgir och bygget, vi står och pratar affärer. 1+1, sist jag kollade, vad blev det? 2. 1, 2, 3, 4, vad sjunger ni om den här låten? Vad vi singer? Vi landar upp, let's go! Vad handlar det, Viva la vida? Jag vet. Alla sagn handlar ju bara om dricka och pula. Det är det vi ska göra ikväll, dricka och pula, vi måste prata norsk. Viva la vida, säger vi. Här på det.